Hej, befinner mig i Köpenhamn nu utanför ett lite lustigt hotell som kallas City Hub. Där får man en liten hub, ett litet minirum med en säng när man bokar hotell, och det fungerar alldeles utmärkt. Jag tror att det här är framtida stilen att leva. Första jag har sett någon gång. Vi befinner oss som sagt i Köpenhamn, 1,5 kilometer ifrån Tivoli. Och vi ska nu gå in och titta på den här City Hub. Här är incheckningen. Man bokar då hotell på nätet och så checkar man in med hjälp av QR-koden här, och man tar ett sånt armband som har ett litet chip som man öppnar sitt rum med. Och här har vi receptionen. Och här kan man sitta och chilla. Jättebra att ha en gemenskapsutrymme som det här. Man kan sitta och ta en öl, man kan sitta och äta, man kan ta med sig sin egen mat också. Eller dryck. Och sitta och inta här. De har ju också ett litet kök som man delar med de andra här. Med kylskåp och vattenkokare och mikrovågsugn. Det lilla man behöver. Och sen finns det dessutom förvaringsskåp. Man kan ställa in sin väska och låsa. Det ingår i priset utan extra kostnad. Här har vi en liten toalett. Och nu går vi då in till rummen. Sopsortering har man också. Man har tänkt på miljön här. Och för att komma in till rummet, dörren är låst här, så jag kommer inte in. Får vi ta den här lilla plupp plupp. Så, och så öppnar sig dörren också så fint här. Och vi har ju rum 3015, vilket är längst bort. Så vi ska promenera den här vägen då. Så här ser det ut. De olika rummen. För mig påminner det om kontorslandskap. Nästan som man bor på en rymdfärja. Klockan är 12 snart. Och därför är det många som checkar ut. Incheckning klockan 3, utcheckning klockan 12. Vilket jag tycker är bra tider som passar mig i alla fall. Och här finns det då badrum med dusch och hela paketet. Så ser det ut där. Väldigt enkelt. Fikaautomat. Man har byggt väldigt modernt här med LED-ljus, bra aircondition, svalt och skönt när man ska sova, bra ventilation i rummen som är väldigt tysta och bra ljudisolerade. Vi har sovit här i natt, så det är därför jag kan säga det. Det finns också bra utgång för utrymning. Precis bredvid vårt rum finns en dörr där man kan ta sig ut om det nu skulle behövas. Liten trädgård på utsidan här. Nu gick jag förbi toaletten här.
Här har vi då det man kallar för natttoalett. Oops. Väldigt enkelt. Inte alls påkostat, men mycket funktionellt. Toaletter, handfat. Nära att gå på natten när man behöver göra sina behov. Och nu kommer vi till det mest spännande i hur de här rummen ser ut då. Så här har vi då 315, en liten bit att gå från entrén, är den som vi har sovit i. Här har vi ett litet fönster man kan titta ut om man vill det. Och för att komma in så är samma sak här. Då behöver man lilla armbandet och chips. Och så blinkar det då till grönt. Det betyder att det är öppet. Och då kommer man in här. Så här ser det ut. Inte så pjåkigt. Och så en jättestor säng här. Här kan man ju dessutom ladda sin mobil. På varje sida finns en liten högtalare. Man kan koppla Bluetooth till telefonen. Och lampan då som man kan tända och släcka. Finns en liten knapp här. Upp. Så nu släcker vi och så tänder vi. Jättefina LED-belysning. Ja, det är inte så mycket mer här inne att säga. Det finns brandlarm och ventilation ut och ventilation in. Och det är svalt och skönt här. Litet utrymme för att hänga av sig och ställa sina väskor här. Här kan man filma sig själv också om man vill. Och då priset för att bo här är ju ungefär halva priset mot vad ett hotell kostar i Köpenhamn. Ja, det duger gott och väl, till och med bra. Sängen var ju lite hård, men det var tyst och bra luft när man ska sova. Låter lite grann från ventilationen. Annars finns ju ingenting att anmärka på här. Så ser ett hubhotell ut i Köpenhamn. Och jag kan väl rekommendera det här för alla som behöver bo i Köpenhamn. Platsen är ju ganska bra. Ganska nära in till centrum och nära till allt. Ja, ha en fin dag. Tack för att ni tittade på klippet. Hej då!